Snickaren startar prisutdelningen alltså, både flickor och pojkar, 99.00. Vi ska börja med brons. Medaljörer, flickor, 99.00. Välkomna fram här nu framför prisbordet. Charlotte Lund, Ester! Hela laget ställer upp framför prisbordet. Det handlar ju om att få bronsmedaljen. Och också en pokal som visar att man kommer trea Nordic Cup 2015. Priser delas ut av seniorspelare i Kärra HF. Och vi har också på plats Alingsås HK:s och landslagets Jesper Konradsson som kan få en applåd också. Men det första naturligtvis applåder till spelarna, det är bronsmedaljen nu runt halsen på spelarna Charlotte Lund SK som alltså kom trea, vann bronsmatchen tidigare här i eftermiddag. Lagkaptenen ska göra sig redo att skriva fram till Jesper och ta emot pokalen. Trea flickor, 99.00. Charlotte Lund! Tack så mycket, Charlotte Lund, för en fin turnering.